Ja, då ska vi se. Det är premiärkolning med min stora ugn. Och den var ungefär en timme senare att komma igång. Och den går inte riktigt rent än. Men den börjar komma igång bra. Här inne är det varmt nu. Sen har jag en lucka här som inte sitter fast helt. Och det är ju det att skorstenen har tendens till att bli för liten och inte släppa ut all luft. Sen tänkte jag väl prova så här eftersom jag gjort så på den andra. Men min tanke sen var att jag kan prova att ta ett sånt här kvartsfat och sätta uppe på den här och ta bort den och sätta på här istället. Så blir det större area. Ja, det ska bli spännande det här att se hur det kolet blir. Jag tror det kommer funka väldigt bra. Nu börjar den komma igång ordentligt. Den lilla var igång på 40 minuter. Men hade väl nästan 2 timmar på sig att komma igång så pass här. Men den går inte helt rent än. Den är lite snabbare denna kanten här borta. Det är 2 gasrör, ett som går ett ifrån varje håll. Det är väl det hittersta som har kommit igång snabbast. Det har väl också att det kommer in lite mer syre där genom den stora luckan här. Ja, det blir kul att se.